jag sjunger ljuset och allt som lever där. Jag vill sjunga det där ljuset som letar sig in genom fönstren. Du vet, när det kommer en liten ljusstrimma och så ser man lite damm som flyger omkring där. Ljuset står i fokus på Eva Dahlgrens första skiva på 9 år. Men den glimrande ljudbilden var svår att hitta. Inspelningen tog omvägar förbi studior i New York, Göteborg, Malmö och hemma i Stockholm innan hon slängde allt och plockade fram demon igen för att börja om från början. Och när vi hade gjort 2 låtar så kände jag att okej, nu är vi hemma. Nu har vi hittat nyckeln in i det här rummet där jag vill vara. Och sen efter det så gick det relativt fort att få det hela klart. Ljuset har flera betydelser och en handlar om medmänsklighet. Under våren har Eva Dahlgren gått ut offentligt och kritiserat regeringens skärpningar av flyktingpolitiken. Just nu så ser det så väldigt svart och vitt ut i hela samhället och i vårt land. Vi måste ha den där tron på ljuset inuti, att det är det, att viljan till att vi ska förstå varandra och viljan till varandra, att vi måste tro på det. Att det är det ljuset som jag vill sjunga där.